Hur gammal är hon? Hon gasar tillräckligt snabbt, kanske hon kommer över. Ja. Det är ju, de kör ju med vattenskotrar och sånt där. Vi kan ju testa med... Nej, men det finns faktiskt folk som har gjort det. Ja. De har nog specialdäck. Var det Madison har gjort det? Han hade sån skoveldäck och så skidor.